Nu ska vi se. Det var första provet här. Den här är den start. Här startar sträckan. Nu är vi på trean. Trevligt folk som satt vid starten, vid ankomsten, som lät mig åka in och åka. Ja, här är ju fullt fram till vägbytet tydligen. Några vägvakter här. Ja, där står det ju någon. Riktig höger vinkel här. Ja. Och sen var det halvsnabbt. Man kan titta på trippen här egentligen. Över en kilometer rakt. Följ kraftledningen. Ja, jag skulle kunna varva ur med en sucka, men nu är det ju lite lätt uppför och då varvar jag aldrig ur med en sucka, kan jag säga. Men de här grabbarna här kommer det att gå på varvstoppet på högsta växeln, garanterat. Det blir ingen vägslitage här inte. Blåser gruset av vägen. Över ett litet krön. Och så är det långt. Nu har vi åkt 600-700 meter. Den är en kilometer lång den här rakan ungefär, skulle jag gissa på. Och då är ju frågan. Åker man stumt in i en sån här då när det går 180 kilometer? Ja, jag vet inte. Och då har man en bra utgångsfart i alla fall. Kommer det en kilometer till här tydligen med rak sträcka. Ja, bromsarna blir inte varma, men allt annat blir nog varmt. Kylluft finns det ju. Nu är det en förvarning vänster här, så någonstans här ska de hitta något. Och det är väl bara måtta efter den där balen där. Det måste vara det bästa. Och så, då har de nog vaknat till. Kartisen kan sova på rakerna och chauffören har ju nerver på helspel. En ganska så tvär, men går att ta av vänstern i ganska hög fart. Den var lite bankad där. Äntligen, säger de, så blir det rally. Böljar fint här. Simon. Då har han något event här skulle jag tro. Publik är redan på gång ut. Snacka om entusiaster. Klockan är inte 7 än på morgonen.
går det två till. Jag tror vi får stanna och fråga dem vad de håller på med. Vad gör ni ute så här tidigt? Ja, ni måste vara ute i tid. Ni måste vara ute. Vet ni vart ni ska gå? Ja. Ni har bestämt. Har ni rekat eller? Ja. Ja, då finns det något bra här framme. Ja, det vet vi inte ännu. Men... Och mat har ni med för hela dagen? Ja. Ska ni se till två gånger eller flyttar ni på er? Vi ska nog till åttan sen. Åttan sen, ja. Kul! Ja, hej med er! Ni har väl radio med er? Ja. Ja, det är bra. Ja. De visste på Tools det var de här sina saker. Ja. Kommer vi fram till ett vägbyte till här ska vi se. Sexan. Krön. Ja, det är inte så farligt då. 40. Svag höger 40. Vänster 2 plus är ganska öppen här. Lång och öppna lite och nyper en aning. Ja, full höger till krön och svag vänster. 30 tvär höger. Halvlång. Öppnar och nyper något. 50 krön och vadå? Medium vänster minus. Lång, nyper förbi vägskäl. Så, det var väl ungefär. Och sen har vi en raka här på 150. Och ett krön. Och 100. Knappt 100. Medium höger. I medium vänster. Svag höger. Ni hörde det gamla sättet. Istället för siffror. Tvär höger. Kort var den. Och då är väl det här vänster 5 nyper 4 plus ungefär. Vad man kallar det för. Man kan kalla det för gröt och mjölk också. Det är hur man vänjer sig. Lövön är vi framme vid nu. Så rakt här över. Det var lite för flyttning. Vägbyte höger här nere. Kan det vara så att det är ett publikställe? Jag tror att det fanns en